Uppgift 1243, rita grafen till fx är lika med 8,6 minus 2,4x. Nej, 8,6 minus 2,4x. Och vi skulle avläsa funktionens nollställe. Och jag går igenom allting den här. Men jag skulle vilja att vi använder den miniräknare som ni har. Ja, det kommer att gå bra. Kan man. Så. Då väljer jag grafen, så går jag där. X. Så. Och det skriver jag här nu då. 8,6. Nej. 8,6. Så jag hoppas att ni ser vad jag trycker nu. Minus 2,4. Här är x. Sen du ser, här är x. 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 Sen ni skulle draw, så trycker ni F6. Så ser ni den här. Kanske det inte är så optimalt. Så ni kan titta på zoom. Auto. Så att ni ser hela den här. Om det är för lite så ser ni min skärm. Ser ut så här nu. Min skärm. Okay. Då går vi tillbaka i era frågor. Det skulle vara funktionens nollställe. Hur vet man det? Så här ni ser ni här där. Kan man gesol och nollställe hela tiden rot. Så trycker jag F1. Så ser jag att y är lika med 0. Det betyder att jag är i x-axeln och 3,58. Om ni ser inte riktigt den så gör jag med min egen miniräknare. Så gesol, root, så ser ni på screenen där nu då. Okej, och så ska vi titta på B-frågan. Så. Funktionsvärde då x är lika med 2. Så vi skulle räkna y när x är lika med 2. Hur gör man det? Så går man till gesolvien. Och då trycker man den där, därför att vi har ingenting. Vi skulle räkna y. Så y kall. Och x skulle vara 2. Så trycker jag 2 där. Och sen x. Så ser jag att när x är 2. Y är lika med 3,8. Så mitt y-värde är 3,8. Jag gör y också med min. Så har jag gesold. Så trycker jag F6. Och sen y-kall. Så sätter jag 2 som är x. Och då får jag den där. Så 3,8 är min. Ska vi titta på funktionsvärdet då x är 6. Så gör vi exakt samma. Gesol. F6. Y-kall fortfarande. Och x ska vara 6. Då får vi x där. Så får vi 5,8. Så där. Ska jag göra också med min. Så har jag gesol. F6. Y-kall. Så är det 6. Vill jag. Så får jag 5,8 också. Som ni ser där. Det är tydligare kanske med bättre skärm. Eller större skärm. Okej. Okay. Lösningen till ekvationen f av x är lika med 4. Det betyder y är lika med 4. Så gör vi exakt samma. Gesol. F6, det vet inte vi. Men vi har y redan. Men vi behöver x. Så istället den här är f2 nu. X kall. Så det ser ni att y är lika med 4. 4 är lika med x. Så ser ni att 1,92 ungefär där. Större skärmen så att ni ser. Okay. Gesol. F6. F2. Därför att vi behöver 4 där. Värde. X. Så har vi 1,92. Lösningen. Fx är lika med minus 1. Så tittar vi igen.
Exakt samma. Gesol. F6. X kall när vi behöver minus 1. Den trycker jag istället. Inte den här. Jag trycker den. Det negativa betyder det. Negativ 1. Och då x. Så får jag 4. Större skärmen. Så har jag. Så har jag. G-solv. F6. F2. X-kal. När det är negativ 1. Så får jag 4. Vi fick exakt samma. Ja, det är det.